Tjejkvällen gästas även av Nova Koncept som Josefin representerar. Välkommen Tobi. Tack så mycket. Smink och lite krämer i alla dess färger. Varför ska man välja Nova Koncept? För att vi är det ekologiska valet. Alla våra produkter är ekocertifierade. Hur vanligt är det bland sminkföretag, säger jag som kille, att man har ekologiska ingredienser? Det börjar bli allt mer vanligare och det blir efterfrågat. Men i och med att det ekologiska, hela våra produkter står för det ekologiska. Även förpackningarna, ingredienserna, produkterna, allt. Är det någon skillnad på sminket eller krämen eller mascaran? Ja, såklart. Det är olika ingredienser beroende på vad det är du vill få fram, om det är kräm eller smink. Men de är ju så ekologiska och ekocertifierade allihopa. Vad följer ni för? Varför tänkte ni att vi ska på tjejkväll på uppdraget? Ja, just för att det är tjejkväll. Vad passar inte bättre då än ekologisk smink och kroppsvård och kroppsprodukter? Hur är häst- och travintresset? Ja, det hade väl kunnat vara lite högre, men det är alltid roligt att kolla. Det är ju inte en utsikt här. Varmt välkommen. Tack så jättemycket.